bästa av de egenodlade, för jag tänkte att det ska man ju ha. Inte några sådana importer. Nej, det är rätt, Tora. inte en jäkla pokal fick jag. Så lade du ner den tanken. Ja, precis. Lärde man sig hårda vägen. Ja. Men jag vann över Uma där, och det var lycklig för. Amanda har gjort mat. Ja. Och riset är hårt, men när Amanda smakar på det, då är det inte hårt, då är det jättegott. Eller hur, Amanda? Mm. Världens bästa ris är det. Jag har gått dit, du kan smaka lite. Okay. Men hallå! Vilket gott ris. Det är nästan inget hårt. Ja, det var lika de här. Ja. Varför är det inte friskallet? Kolla. Titta, var lika de här. Så var det. Ja. Får du se vad den här saken lyfter? Ja, det var lika de här. Ja, så här har vi ett. Nu får inte ni vara med längre. Hej då! Nej, bär dem runt allihop på en gång. Vart går de? Hit! Nej, är du dum eller? Va? Jag orkar inte. Fyra, hit! Du, jag har lagt alla pannor, du ska bära de där fyra hit bara. Du! Va? Kom igen nu, bär dem hit in. Var? Hit in till stegen. Så, sen klättrar du upp med dem till mig. Jag skojar bara. Ja. Hej, full fart! Går det bra, Amanda? Ja. Ja, bra. Tja på er. Sitter Karlsson på taket. Hur ser du taket? Titta. Regn kanske. Det är lite bråttom med det här. Det är bara att köra på. Är vi altan? Det är inte halvvägs. Det är ungefär. Det är någonstans. Så han är lite där, Karga. Ja, nu kör vi på. Hej, bästa! Nu är det grillat. Det här är ju bland de här korna. Jag såg ju bara bilder på fejan här och liksom gjut upp. Det var ju häftigt ut alltid. Ja, det blir gott. Johan är grillat. Och lite minst två anställda till Afrika. Oj, här sitter lilla Örje och tittar. Han ser glad ut idag. Skål på det. Skål. Så ja. Ja,
Det var bra, va? Eller hur? Här sitter det. Nu plingar det framme, syns jag. Hej! Hej! Hej på er! Ja! Tjena! Vad gör ni här? Här ska ni lite vara! Finns det någon mat här? Har ni något att dricka? Nej! Nej, skit ut då! Här står en hög till! Hej! Men du kommer ner där! Oj! Oj! Ja! Hej då! Oj! Nu är man inte högt. Men det är jävligt varmt idag. 30 grader tror jag. Det är jävla varmt. För den här gubben. Fy fan. Sandigt och jävligt. Det går bra. Vi ser på här. Där borta bor vi. Dit ska jag. Där är våran badstrand. Det är en bit. Plöja. Jag tror jag börjar lugna ner sig nu. Lite. Ah, fan, titta här med.